Buff the seat. Det är inte färdigt än, nu ska halsduken på ylletröja och ja, du vet, det är 40 grader här inne och det är svinkallt. Så ska vi spela. Det är lite märkligt att vi halkar in på vinterfilm igen här nu. Vi sa efter frostbiten att vi ska aldrig mer filma vinterfilm, för att det är enorma utmaningar när man jobbar med de elementen. Nu har vi väl fördelen den här gången, även nu gör vi förvisso en vinterfilm, men vi gör den inomhus i en studio i kontrollerbar miljö mitt i sommaren. Drama, det kan man säga. Drama, snedstreck, filosofisk thriller. Det är inte så lätt att beskriva det här. Blåser. Vi är mitt ute på Bottenviken. Det är februari 1986. Alltså egentligen är det de mänskliga relationerna som ju kommer upp till ytan när vi är så här isolerade i den här situationen, i den här utsatta situationen. Det blir ju psykologiskt väldigt ansträngande, känslomässigt väldigt ansträngande. Om det finns saker under ytan så poppar det gärna upp, och det kan man ju säga precis som isberg gör. Om man har tryckt det under ytan så kommer det upp, och då är vi på väg mot de liknande Titanic-katastrofer.